Hej, jag heter Jakob Bergqvist och jag går i femman. Och jag ska läsa Jakobs träd. Och den är gjord av Holly Keller. Jakob var mindre än sin bror Simon, mindre än sin syster Maja, mindre än mamma och mycket mindre än pappa. Han var för liten för att nå upp till bordet. Han var för liten för att ta en kakburken. Och han var för liten för att kunna se sig själv i spegeln ovanför tvättfatet. Vänta, sa mamma till honom. Du blir snart större. Jakob gick ut i det stora trädet på gården. Pappa gjorde ett märke på det stället dit Jakobs huvud nådde. Nu kommer du att kunna se hur mycket du växer, sa pappa. Jakob avskydde att vänta. Han avskydde när Simon sprang så fort att han inte hann med. Han avskydde när Maja plockade äpplen och han inte nådde upp. Och han avskydde när det bara var han som inte kunde kunna komma högst upp på klätterställningen. Jag har ingen att leka med, klagade han. Vänta, sa mamma. Du kan leka med mig under tiden. Jakob älskade sin mamma, men leka med henne ville han inte. Bladen på träden blev gula och började falla av. Jakob mätte sig igen. Men han var lika lite som förut. Vänta, sa pappa. Jakob ville inte vänta. Han försökte göra så att han skulle växa fortare. Han åt massor med grönsaker för att mamma sa att det skulle hjälpa. Han åt sina vitaminpiller och han drack upp sin mjölk. Men när Jakob mätte sig igen hade han inte blivit större, inte lite grann ens, frågade hans pappa. Jo, lite kanske, sa pappa. Jakob förstod att det inte var sant. Julen var hemsk. Mormor gav Jakob röda hängselbyxor och han tyckte mycket om dem. Men när han tog på sig dem var det alldeles för långa. Det här kan Simon få, sa han. Mamma la tillbaka byxorna i kartongen. Vänta, så, vänta Jakob, sa hon. Det kommer snart att passa. Det struntar jag i, sa Jakob. Fast det gjorde han inte. När det började snöa blev allting vitt och tyst där ute. Där inne satt mamma och pappa, Simon och Maja vid brasan. Jakob drack choklad och läste sin nya julklappsböcker. På natten hörde han vinden vina och han drog täcket över huvudet. Det gick dagar och veckor och månader. Grenarna på träden blev nertyngda och Jakob märkte försvann i snön. Det var för kallt att leka utomhus och för mycket snö för att Jakob skulle kunna mäta sig. En morgon kände Jakob en mild vind blåsa över nosen. Han slog upp ögonen och himlen var alldeles blå och snön var borta. Han gick in i badrummet för att tvätta sig i ansiktet och borsta tänderna. Och han kunde knappt tro sina ögon. Det var ju han själv. När han tittade i spegeln ovanför tvättfatet såg han sina egna ögon. Oj, sa Jakob och störtade iväg ut. Det var inte sant. När pappa gjorde ett märke på träden på det stället dit Jakobs huvud nådde så var det verkligen högre upp. Jakob blev så lycklig att han dansade runt trädet. Här, sa mamma när Jakob började klä på sig. Prova det här. Hon gav honom de röda hängselbyxorna och nu passar det mycket bättre. Fast det är lite för långa ännu, viskade Jakob till mamma. Vad gör du det då, viskade mamma tillbaka.
Jag väntar, ropade Jakob och sprang ut till Simon och Maja. Slut.